Eller säg så här tvärtom. Hur många kan inte svenska? Alla kan svenska. Ja. Hur många kan inte engelska? Alla kan engelska, ingen, alla kan svenska också. Ja. Hur många kan inte singela? Ja. Ingen som inte kan singela. Vi måste ta reda på vilket språk vi ska prata på här så att all majoriteten förstår. Så det är därför jag gör den här undersökningen. Men det går bra med svenska kanske? Engelska? Nej, det är det vi ska ta reda på. En gång till. Vilka vill höra på svenska? Det är två val. Det blir inget val på singeln. Det blir två val. Engelska eller svenska? Nu får vi räcka upp. Alla som vill höra på svenska räcker upp en hand. Och alla som vill höra på engelska räcker upp en hand. Ja, det var många som inte ville höra någonting alls, verkar det som. Men jag såg att de flesta röstade på svenska. Då talar vi på svenska. Hörs det bättre nu då? Eller? Det är inte så att man kan ha den här fäst i någon pinne som man behöver hålla den. Är det någon stativ? Nej, men har vi inte något stativ istället? Hör du bra nu? Ja, då pratar jag så här. Det är ju bättre att inte ha någonting i handen som man kan gestikulera om man skulle vilja det. Bante Dammaratterna har inbjudit mig idag att prata om Buddhist in the West. Buddhist in the West. Och det är ju ett väldigt svårt ämne att prata om för en som inte är buddhist. För många av er då som är från Sri Lanka så är det ju väldigt naturligt att vara buddhist i ert hemland. I mitt fall så är jag buddhist, så har jag inte min vanliga religion utan har buddhismen som religion i Sverige. Det första problemet är egentligen, vad är en buddhist? Vad är en buddhist? Om någon frågar mig, är du buddhist? Ja, då måste jag ju veta, vad menar den som ställer frågan om jag är buddhist? Jag kan säga, visst, jag kan säga jag är buddhist. Eller jag kan säga, nej, jag är inte buddhist. Men jag måste veta vad personen som ställer frågan menar med det. Helst vill vi ju hellre kalla det för en som följer Dhamma. Det känns ju egentligen bättre. Buddhas lära heter Dhamma. Buddha sa aldrig att min lära heter buddhism. Så att säga att man är buddhist, det är ett begrepp då som vi har hittat på. Medan egentligen så skulle vi kalla oss för de som följer Dhamma. Så att om någon säger att man är buddhist, det känns lite grann som en påtvingad tillhörighet. Då har man placerat folk. Här är du buddhist, då måste du vara på det sättet. Då har du inte frihet att vara dig själv, utan då måste du bete dig på ett visst sätt som en buddhist. Man har spärrat in ett folk, en person, i en viss form. Och det är ingen som gillar. Jag gillar att de folk säger att du tillhör någon ism. Du är en ist. Jaha, det kan finnas många ist. Det kan vara socialist. Det kan vara nazist. Narcissist. Det kan vara anarkist. Allt det där är ju ett begrepp som inte är en frihetskänsla. Man är låst i ett fack som någon bestämt att om man tillhör den här ismen, då ska man vara på det här sättet. Och det där går ju helt emot buddhismen som vi strävar efter liberation, frihet. Där vi inte vill tillhöra någon form av ism. Min första reaktion då för länge sedan när jag hade första gången kommit i kontakt med buddhism, det hade varit på ett meditationsretreat. Och min bror hade en kamrat och min bror sa till kamraten att Staffan har varit och mediterat. Han har varit på ett buddhistiskt retreat. Och då kom den här kamraten till min bror, en yngre kamrat, och frågade mig, är du buddhist? Och det första jag kände när han sa det,
Det var nej, jag tillhör inte någon sektion av ist. Jag blev nästan irriterad på att han ställde frågan, är du buddhist? För jag tyckte att många buddhister, det var ingenting som jag sympatiserade med. Jag sympatiserade med Buddha och Dhamma, men inte de som kallade sig för att vara buddhist. Det var liksom ett inlåst begrepp. Så att jag blev inte så glad att få den frågan, är du buddhist? Jag sa nej, jag vill inte tillhöra någon form, utan jag vill vara fri. Jag vill tillhöra Dhamma möjligtvis, men inte buddhist. Så att det var svårt att ta till sig det begreppet, att känna att jag är buddhist och att jag måste bete mig på ett visst sätt som en buddhist då förväntas göra. Sen många år senare så var jag i Sri Lanka och där hade jag blivit ordinerad 1985 och var buddhistmunk. Och första året så blev vi inbjudna till Colombo för att spendera Vassa season. Skulle spendera i ett privat hus i Navale, Colombo. Och det var en Kepakaro Matia, han var där och skulle hjälpa till och servera te och olika, göra pilgan. Och så frågade han mig en gång, were you a Christian before you converted to Buddhism? Och där satt jag, så jag hade rakat huvud, jag hade robes. Men jag hade aldrig tänkt tanken för mig själv att jag hade konverterat till buddhismen. Och han ställer frågan, har du konverterat till buddhismen? Och jag säger, och jag tänker, nej, jag har inte konverterat. Jag är mig själv, jag har inte tillhört någon buddhism, jag har inte konverterat till någonting. Möjligtvis var jag kristen förut. Men när han sa det, har du konverterat till buddhismen? Då tänkte jag efter och så såg jag. Jag menar, satt jag ju med robes. Jag hade inget hår på huvudet, rakad. Jag såg ju precis ut som en buddhistmunk. Självklart måste jag då förstå vad han menar. Har du konverterat till buddhismen? Och så svarade jag, just det gjorde jag faktiskt. Gjort jag faktiskt konverterat till buddhismen. Jag hade inte tänkt på det förut, men det hade jag faktiskt gjort. Nu, sen då började jag tänka att jag måste liksom förstå vad folk frågar. Om de frågar, är du buddhist? Då måste jag förstå den begreppsvärld som de kommer ifrån. Och respektera att de ser en buddhist på det här sättet. Till exempel en som går omkring i robes och har rakat huvud, det måste vara en buddhist. Okej, okay. Så från den dagen så, när folk frågar mig, är du buddhist? Då tänker jag efter, vad menar personen? Ja, han menar en person som försöker följa fem precept, som praktiserar buddhistisk meditation och som är intresserad av att läsa Buddhas tal, intresserad av att tala om Buddhas tal. Det behöver inte vara någon som tillhör någon ist, någon buddhist, utan man tittar mer på vad personen gör. Så jag svarar alltid när folk frågar, är du buddhist? Ja, oja, buddhist. Sen kan jag mena på en sak och den som frågar kanske menar på en helt annan sak. Så det gäller att vi accepterar den vi pratar med och vi förstår hur den som pratar och frågar, vad har den för betydelse på buddhist? Då kan vi säga ja visst, jag är buddhist. Och om vi har den förståelsen att vi ser den som vi pratar med som den viktiga personen som ställer frågan, då är det egentligen inte något hinder att vara buddhist. Då kan man vara sig själv. Man låter den person som ställer frågan. Det är den betydelsen som vi följer efter. Sen finns det ju också de som inte kan så mycket om religioner. De blandar ihop hinduismen och de blandar ihop buddhismen. Och de blandar ihop olika hinduistiska sekter. Bara man har några robes på sig så tror de att man tillhör en hinduistisk sekt. Och när jag bodde på Stockholm Buddhist Vihara så var jag ute och gick en dag tillsammans med kanske de andra munkarna, eller också gick jag själv. Och då kom det en raggarbil. Ni vet raggar, va? Ja, raggarbil. En stort svart amerikansk Rolls Royce Cadillac. Och så satt en raggar i den och så vevade de ner rutorna. Och så vrålade de mot mig då. Hare Krishna, Hare Krishna. Och då blev man ju arg. Jag är inte någon Hare Krishna. Nu har jag blivit buddhist, jag är inte Hare Krishna.
Och då skulle man då skrika tillbaka till dem, nej, håll käften, jag är inte någon Hare Krishna. Men det vill man ju inte gärna skrika till en raggare. Då hade de kanske inte bara öppnat fönstret utan öppnat dörren också och kommit ut. Så att, då svarade jag det och tänkte, okej, de tror att det här är Hare Krishna. Okej, då får det väl vara det Hare Krishna, okej. Ja. Men man blir lite irriterad. Sen nästa gång, kanske var några månader senare, då kom också en raggarbil körande. Okej, svart Cadillac, 50-talsmodell, raggarna i bilen. Riva ner rutorna igen och från här, Hare Krishna, Hare Krishna. Och då tänkte jag, okej, nu ska jag inte göra motstånd. Nu ska jag gå med på deras linje och se deras betydelse av Hare Krishna. Liksom ställa mig på samma nivå. Så de ropar Hare Krishna, Hare Krishna. Och jag svarade Hare Ram, Hare Ram. Och det tyckte de var fantastiskt roligt. Så de la i växeln. Och så sprang, drog de iväg och tutade på sina hornraggarna. Det här var en kille som tyckte det var roligt att skoja om Hare Krishna, tänkte de. Så att där har man också fångat in den betydelsen som den som frågar har av vem man är. Så man ställer sig inte till, konflikt med den som ställer frågan. Utan snarare se vad tror den, vad hittar den, vad ser den personen. Och så kan man bemöta den personen på det planet. Det behöver inte bli någon clash, att man bråkar om vilken religion man tillhör, utan man ser vad den andra har för fråga, förstår den och svarar, okej, visst är det så. Och därifrån kan ett utbyte sätta igång. Då kanske säger vi att de här raggarna senare kommer ur bilen istället och frågar, jaha, varför har du sådana kläder på dig? Jo, för jag är buddhistisk munk. Jaha, vad är det för något? Och så börjar man lite småprata istället om det här med fem precepts, till exempel Panchasila. Så tar man det försiktigt på den vägen istället för att hitta någon clash eller konflikt. Det var likadant faktiskt, till och med mina grannar trodde att munkarna tillhörde Hare Krishna. Jag hade bjudit in munkar till mitt bröllop. Jag hade mitt bröllop i trädgården. Och så hade jag bjudit in munkar som skulle komma och recitera. Och de här munkarna kom och reciterade och de hade pirretnål och vi hade pirretnål till alla som var på bröllopet.